igår kväll. Vi hade blivit fulla redan i den elfte timmen, och vi var hemma igen i förlorarnas simmen. Vägen till paradiset, hela mitt liv har jag betalat priset. Vägen till paradiset, vi dricker en flaska till för paradiset. Jag har jagat som inte fanns. Men den stan är full av brustna hjärtan. Vi hör till dem som lever på chans. Det är vi som alltid vill någon annanstans. Vägen till paradiset, hela mitt liv har jag betalat priset. Vägen till paradiset, vi dricker en flaska till. Och jag vet inte vad som händer nu, om jag orkar mer, om jag vill. En ny dag, en ny stad, en ny fara, tro mig. Jag vet inte ens vad jag kommer till. Vägen till paradiset, i mitt liv har jag betalat priset. Vägen till paradiset, vi dricker en flaska till. Paradiset, hela mitt liv har jag betalat priset. Vägen till paradiset, vi dricker en flaska till för paradiset. Det var en låt av Plura Jonsson som framförs av El Kvarn. Nu kommer en Traste Lindén-låt som heter När solen har gått ner. Bye.
i politiken för att man är konventionell. Byta blöja, läsa gammal saga. Askungen får sin rike prins. Av Marie Bergman, och det är Ola Magnell som har skrivit texten. Och eftersom ingen kommer undan politiken så kommer nu en låt utav Björn Afzelius, Medan bomberna faller. Oh, den är så bra. Kom kättare, kom syndare med svagheter och fel, men som ändå vågar stå för vad ni är. Jag biktar mig för er i natt, jag söker mig till er. Jag vill alltid våga säga vad jag ser. Jag är en typ med brister, men jag söker sanningen. Och det är mer än man kan säga om himlarna. Så när bomberna faller över Palestinas stad, i tältlägren i södra Libanon, och då står jag mitt i kyrkan och jag frågar hycklarna vem de utvalda ska bränna nästa gång. Det finns ju bara slampor i morse.
tar hit. Vi behöver folk som fattar sin nivå. Och kom se de gamla vännerna som börjar tackla av inför tidens tjat om opolitiskhet. Ja, det är möjligt att det rinner nu med kramvänliga ord, med mjukisar och objektivitet. Men nu ska en sliten gruvarbetare satsa på livskvalitet. Nu ska en ensam mor förverkliga sig själv. Men politik är inget mode, ingen ball och trendig grej. För de flesta är det en livsnödvändighet. Och de fjantar som kan unna sig att satsa på sig själv, de ger väl fan i resten av vår mänsklighet. Kom vi som ockuperar fabriker och kontor, när man sliter själva brödet ur er hand. Kom ni som vågar fjättra er längs järnvägsrälserna för att stoppa hormon. Politiktemat i en låt till och kör Hoola Bandoola Bands Keops Pyramid. Simon Svanström ska sjunga den. Jag är en av dem som slavar på kung Keops pyramid. Och det är vi som jobbar nere i min foten. Och vi sliter och vi svettas för att inte tappa tid. Ja, det är synd om dem som inte fyller kvoten. Och har man en gång kommit hit, då blir man aldrig mera fri. Om man slutar där så slutar man i gropen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Bakom 15 dubbla reglar, bakom 15 dubbla lås, håller rikedomen hov i maktens salar. Och här finns ingenting som hotar, här finns ingenting som stör. Här är tankarna och rummen lika svala. Och om någon måste dö, eller några ska ha spö, då finns det andra som kan verkställa besluten. För vi törs aldrig ångest, ropen eller tjuten. Och det verkar som om det i varje tid och alla sorters folk finns några som vill bygga pyramider där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medans de som lever nedanför de lider. Men de där uppe i det blå, de vill inte alls förstå, utan föraktar alla dem som ger dem mat. Men då ska pyramiderna till sist bli deras grav.
Japp, nu så ska vi spela en låt som jag har skrivit. Och för ett tag sedan så hade vi en gästlärare som heter Kristina Kjellsson. Hon själv producerar väldigt mycket musik. Och vi hade henne i att skriva låttexter. Och under den här veckan som vi hade henne så kom den här låten till. Ja, man ska ju skriva om det man känner till mest om, och det är väl kanske det som är lite självupplevt också. Så här kommer en sång om en gammal vän till mig. Jag lärde känna Billy Boy när jag var 9 år. Och han kom till oss, en Svenssonklass, bland kottekrig och GB-glass. Och det första som vi fick höra var att han var speciell. Han hade svårt att sitta still och så, men vi märkte ingen skillnad då.
Jag levde i en Disney-film där allting var på skoj. Och det där som gjorde ont i mig, det tog som hand och löste sig. Men Billian kom från sot och sos, han var ett barn i kläm. Men han dolde sina ärmeskratt och tomma skämt om det som vart hans. Pappa bodde i huvudstaden och det var där han hamnade fel. För om han tumlas runt bland sprit och knark är det svårt att stanna hel. Och hur han än försökte slå sig loss och var skiten först i kvar. Och när han kom till oss så blir det dubbelt upp för han tvingades vara barn. Upp till sjätte klass och vår värld blev pubertal. Och Billian färgade håret svart och jagade kickar varje natt. Han tog mig med fast jag var feg, han gav alla en chans. Han sa jag ställer upp så gott jag kan, så mycket mer än någon gjort för han. För Billy plöjde ensam fram genom instans efter instans. Fick diagnoser som inte fanns och blev bortforslad någon annanstans. Och vardagstrutta huvuden skakades och sa, ja vi har ju gjort så gott vi kan, men den grabben är ett hopplöst fall. Och så fort något hänt på skolgården så var det han som åkte dit. Och han fick ta emot när vuxenvärlden dumpade sin skit. Nej han var inte Guds bästa barn, men vem fan är väl det. Men jag antar att barn som Billy är lättare att överge. Vi skulle pynta farfars grav när mamma sa till mig, du vet Billian ligger också här på kyrkogården vid tungen där. Och jag minns jag nästan sprang till dig, hur allting kom tillbaks, alla bilder som jag fått av dig och allt du sagt, det knockar mig. Billy, vad hände? Du sa att du väntat, det ordnat sig för dig. Och för den första gång så lyckades du lugna mig. Men att vara en Billy som någon Svensson lätt förstår. Att bli stämplad som ett hopplöst fall innan man fyllt 13 år. Men du Billy, ingen skit kan nå dig nu. Ingen skit kan nå dig nu. Ingen skit kan ta sig dit där du är Billy Boy. Ingen skit kan nå dig nu. Ingen skit kan nå dig nu. Ingen skit kan ta sig dit där du är Billy Boy. Ja, nu kommer en till Lars Winnerbäck som Annika brukar säga. Det blir precis som man förväntar sig.
frågar älskar om det är kväll. Jag svarar de älskar mig ju bara nu. Den enda som verkligen älskar mig är du. Och du frågar tog du dem i storm ikväll. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Men mina fingrar säger att det var ett segertåg. Kommer en gammal slager. Oj. Fast vi spelar inte slager, vi spelar visor, så den är helt en annorlunda tappning. Sen du får så har min spegel glömt bort hur det såg ut. Nu får den aldrig se dig. Telefonen har glömt bort hur det lät och ingen talar längre om dig med mig. Alla har glömt men inte jag. För varje ensam natt så minns jag mer. Alla har glömt, men inte jag. Jag påminns om dig av snart allt jag ser. Dina tunga steg har golvet glömt bort. Din kropp kan soffan inte längre. Har glömt bort de tårar jag grät. Var finns de spår som ändå måste finnas? Alla har glömt men inte jag.
Ja, det var i princip allt för oss ikväll. Nu så kommer den sista låten och det är också Flora Jonsson, Eldkvarn låt. Blue.
Facebook, vi har en Facebook-sida /visvolvon där, så kan ni lyssna på P4 Skaraborg. Vi var med i radio i fredags, så vi kommer lägga upp klipp ifrån turnén och bilder.